Janne, det har blivit en snackis direkt den här tv-intervjun. Vad var det som hände? Vi kan väl börja prata om matchen, så kan vi väl ta tv-intervjun sen, så kan ni titta på den, så får ni se vad som hände i intervjun. Men, nej, men alltså för mig så är vi kommer in i matchen med en 0-3-förlust från i fredags, en prestation som jag tycker är helt okej. Okay. Första målet satte matchen, tycker jag, fredags mot Belgien. Idag så kliver vi in mot ett lag som på pappret är lite sämre såklart, och men ändå är många bra, som jag pratat om, individuellt skickliga spelare. Och första halvlek så tycker jag vi skulle gå lite högre på dem idag, men vi fick inte riktigt bättre pressen. Så att första halvlek lite tveksam på sitt sätt. Andra halvlek så tycker jag att vi växer mer och mer, och det är också roligt att när vi byter in spelare, de som börjar matchen gör det bra, de vi byter in kommer in och tillför på olika sätt, både med assist och mål. Och så när matchen är slut så har vi vunnit den. Sen kanske det inte är en 5-0-seger egentligen. Det kanske inte är noll. Man måste säga resultatprestation. Jag är ganska intresserad av det som tränare. Att göra en analysen bara utifrån resultatet 5-0. Så då borde vi vara nöjda. Men det finns grejer vi kan göra mycket bättre den här matchen. Men totalt sett så självklart en seger hemma. Och kunna bjuda publiken på 5-0. Det är jätteroligt. Olof. Varsågod. Räcker det med matchen? Eller? Det blev ju ändå en snack så att folk tycker att du spårade ur lite i tv-studion med Viaplay. Efter en ganska oskyldig fråga trots allt om Jesper Karlssons 8 minuters speltid under 2 matcher. Ja, det är oskyldig. Man kan väl säga så här att efter en match så ska jag gå och ställa mig i en tv-studio, och så står där en programledare och 3 experter som har bestämt vad de tycker om matchen. Så kommer jag dit och så ska jag försvara på något sätt vad jag har gjort och inte gjort och deras uppfattningar. Och vi har pratat med det många gånger, det är en ganska jobbig situation faktiskt. Jag är ju en vanlig människa med vanliga känslor, och jag förstår ju att om vi förlorar med 3-0 mot Belgien att jag hamnar i ett försvarstänk liksom. Men någonstans så kan man väl vara lite glad istället och vara lite positiv då om vi har vunnit med 5-0. Så det var väl där jag blev irriterad. Känslan är ju att det är en droppe som var bägaren att rinna över. Vi har ju pratat om det här tidigare, att du säger att du är lika pressad hela tiden. Men upplevelsen är ju att du är betydligt mer pressad nu, för så här har du ju inte reagerat tidigare. Nej, men pressad, jag är helt opressad utifrån det perspektivet, men även jag har ju känslor att bli förbannad liksom, och där rann det över på mig. Rätt eller fel, jag har inte sett det i efterhand så jag får titta på det, men om vi vinner, jag förstår ju om vi förlorar matcher, för det är väldigt, den här världen är ju precis som vi pratade om presskonferensen igår, det är ju resultatfixerat. Jag försöker ju prata prestation kontra resultat och så vidare, men om det är så att jag alltid ska försvara resultatet när vi förlorar, så kan man vara lite glad över resultatet när vi vinner. Och det då rann det över på mig. Men jag måste få se det själv också, för jag har inte sett det. Men jag blev förbannad och jag erkänner det. Var det någonting, det antyds att du antyder om här, Serbien, nej, Sverige. Nej, för fan, sluta. Nej, för helvete. Ja, lägg, det av. Lägg av med det. Inte du, men om han säger det Bojan, så nej, för helvete. Han sa det Serbien, skit jag. Frågan är ju vad han ställer för fråga till mig. Vi pratar inte något sånt, aldrig i livet alltså. Nej. Men ingår inte detta i ett förbundskaptensjobb att stå? Ja. Men det ingår väl också att ha känslor? Ni skriver ju vad ni vill. Ni ställer vilka frågor ni vill. Jag måste väl också få, jag är ju människa med, jag kan få tala om vad jag vill, eller? Självklart, men det är ju ovanligt att du lämnar en studio mitt i och säger att det är för jävla dåligt. Helt rätt, jag blir jätteirriterad, och efterhand så kanske när jag tittar på det tänker jag, fan, jag överreagerar. Det är möjligt, men jag har inte sett den. Men när jag var där så jag blev jättebesviken utifrån frågeställningen när vi har vunnit med 5-0. Jag förstår om vi hade förlorat med 5-0, att man är mer på mig. Men om vi har vunnit med 5-0 så tänkte jag, ska jag behöva ta det här även när vi vinner med 5-0? Lite tråkigt faktiskt. Och sen om jag överreagerar så då tar jag det åt mig. Men jag bara menar att jag är också en människa. Jag är, vad heter det? Snitslig, kitslig, stingslig. Stingslig brukar jag säga. Jo. Nej, men jag blev väl mer stingslig med tiden också. Jag erkänner det. Jag erkänner det. Ja, absolut. Men om vi har ju sett... Men kan vi inte prata om matchen istället? Jo, absolut. Men är det inte en relevant fråga ändå, att en frågeställning eller hur du har resonerat kring Jesper Karlsson? Nu kom han in, gjorde det bra, har inte fått jättemycket speltid. Det är ju inte jättekontroversiellt egentligen om du svarar på den frågan. Jag svarar på den. Han är inte med därför att jag tycker de andra är bättre. Jag får ha 11 spelare på planen. Viktor Claesson har gjort fantastiskt bra efter Köpenhamn. Han har inte spelat heller.
Jesper Karlsson kom in och bidrog. Anthony Elanga har inte heller spelat. Han kom in och bidrog. Zlatan har inte spelat från start, gjorde inte första matchen heller. Kom in och var tyvärr har skadekänning idag. Så jag har ju 11 spelare att ta ut. Vi kan prata om alla spelarna, men det enda jag menar är att kan vi inte prata om matchen nu då? Hur var matchen? Tycker ni det var roligt att vi vann med 5-0? Eller är det tråkigt? Så vi ska prata om någonting annat? Eller alltså, jag fattar inte hur det fungerar det här systemet, om jag ska vara ärlig. Hur stor lättnad var det då att ni kommer tillbaka som ni gör och vinner med 5-0? Fantastiskt roligt. Sen tycker jag inte det är en 5-0-match, som jag sa. Ja, så de är ganska skickliga. De har många individuellt skickliga spelare. Och ligger man inte liksom tillräckligt tufft på dem så kan de spela loss. Och så där tycker de gör periodvis. Så att, första halvlek tveksam. Andra halvlek så tycker jag vi får lite bättre bett och får bättre betalt. Det är väl 3-4 gånger i första halvlek som är ganska nära, men det är väl lite... inte tillräckligt koncentrerad i sista passningen, så därför skapar jag mål på dem. Men totalt sett så det är klart, vinner vi hemma med 5-0 så jag är helt nöjd. Men det finns grejer vi kan göra bättre idag också. Med tanke på hur snacket har gått, känner du dig orättvist behandlad? Nej, men inte orättvist behandlad, men du får ju fråga vad du vill och skriva vad du vill och säga vad du vill. Och då måste jag också få göra. Det handlar ju inte om att vara orättvist behandlad. Jag måste ju få säga vad jag tycker. Jag är ju en människa precis som du gör, eller? Så jag måste ju få svara vad jag vill och tycka vad jag vill. Och jag tycker det här faktiskt. Jag tycker det här idag och jag tycker det här med grejerna. Och någonstans så är det ju en grundläggande respekt liksom för varandra. Jag respekterar er, jag respekterar alla som tycker allting. Men någonstans så måste jag också få respekt själv. Och ibland så tycker jag att bristen på respekt fattas någon gång i de här frågeställningarna. Utifrån att jag försöker vara tydlig och förklara vad jag tycker. Och därför så rann det väl över idag och har jag gjort det fel så kommer jag be om ursäkt till om jag gjorde det. Men det är precis som mot fjärdedomen. Jag blir förbannad ibland. Jag är en människa med känslor och då får jag be om ursäkt efter matchen. Då får jag på samma sätt nu om det skulle vara som jag får titta på det. Ja, apropå det. För du var väldigt mycket framme hos fjärdedomen idag. Det var väldigt mycket känslor. Ja, första halvlek går några gånger. Och jag tyckte det var några tillfällen som var väldigt tydliga. Sen bad jag om ursäkt i paus faktiskt. Redan i paus bad jag om ursäkt och sa sorry. Så vi var kompisar redan då. Daniel, varsågod. Ångrar du dig? Med? Ångrar dig via satsstudion? Jag har inte sett det, så att jag vet inte. Vill du ha någon fråga om matchen? Eller? Ja, det är bra. Jag sa ju precis att jag får titta på det. Ja. Sen så, i så fall kommer jag be om ursäkt om jag har betett mig dåligt. Men, så det vet jag inte. Vad säger du med Jesper Karlssons inhopp och mål då? Ja, jo, det med Jesper gör det jättebra när han kom in. När jag bytte in Anthony, som jag sa, så sa jag till Anthony att säg till Jeppe nu att dra den i första krysset. Och det gjorde han. Vi hade ett jättebra snack igår, Jeppe. Jag satt och pratade länge om både livet och fotboll. Så att det är jätteroligt. Fantastiskt bra frispark. Ja, jätteroligt. Det har ju varit en hård konkurrenssituation där också. Har du snackat lite med Jesper Karlsson om den eller med liksom de andra? Eller? Ja, men det har jag. Jag pratar med Jeppe. Jag försöker prata med så många spelare som möjligt när vi har samlingar. Men det tror det eller ej, men tiden går så jäkla fort. Så man hinner inte sitta med alla tillräckligt mycket som man skulle vilja. Man satt med Jeppe en lång stund igår, ett jättebra snack. Och till att börja med är han ju från Halland, så han ligger bra till när vi börjar prata. Som jag sagt innan, från Falkenberg. Men vi hade jättebra snack och han såklart vill ju spela med som alla andra vill. Och det, men oerhört roligt att han kom in och bidrar på det sättet. Det är en fantastisk frispark. Så jag är jätteglad för hans skull. Hjalmar, utbyte paus. Vad var status på dem? Det var han fick en smäll i huvudet där. Och medicinska teamet bedömde att han inte skulle fullfölja matchen. Och därmed så bytte vi ut. Borde han bytts ut redan efter första smällen? Nej, jag tror inte det, för de var ju inne och hade koll på honom. Men sen så när de fick lite mer tid i paus så kände de. Så jag hoppas och tror, nu har jag inte pratat med honom faktiskt. Jag hoppas och tror att det inte ska vara några problem framöver för honom. Men det var den information jag fick i paus och därför gjorde jag bytet. Bara en förklaring kring intervjun där du ska ha sagt till Bojan. Vem representerar du? Ja, vad menar du med den frågan? Jag vet inte vad jag har sagt. Jag bara säger så här. Prata inte om Serbien och sånt skit. Jag åker inte med det, ursäkta mig. Utan jag menar nog alltså att han som medierepresentant står och pratar med mig. Så att blanda inte in något annat, för det åker jag inte. Sen kan jag vara uttryckt med dumt och dåligt och då ska jag ta tillbaka det sen. Men inget annat, för det åker jag inte med. Ja, jag ville bara ge en chans. Jag blanda inte in det, för då blir jag på riktigt förbannad. Allvarligt. Jag ville bara ge en chans att förklara. Helt rätt. Annars kan jag be om ursäkt för allting om jag har betett mig dåligt och sagt fel grejer. Men blanda inte in sånt. Alla som känner mig vet vad jag står för. Så det finns ingenting sånt i det. Såklart. Det är så dumt så det är. Ja. Ja.
Någon mer fråga om matchen eller ska vi prata om intervjun? Ja, Martin var roligt. Ja, jag tänkte bara kolla, jag vet inte om du har koll, men Estland ledde 1-0, tappade. Ja, jag hörde det. 2-1. Mm. Ja, vad känner du att ni står nu när du summerar den här samlingen? Liksom? Ja, som jag sa innan, Belgien får väl vara favorit i den här gruppen. Och det är klart, det gör ju ingenting om det blir lite kryss i de andra matcherna. Så när jag hörde det så klart, ja, det var väl lite det var ju synd att de inte höll emot hela vägen, Estland i så fall. Men annars så... Så får vi får ju sköta våra matcher på något sätt. Men som sagt, det gör inget om resultaten trillar lite med. Men jag totalt sett förlust mot Belgien, jag kan leva med det någonstans med tanke på att den nation, fotbollsnation de är. Och sen är jag väldigt glad för att vi vinner den här matchen med 5-0. Och då tycker jag ändå att vi har börjat kvalet på ett vettigt sätt. Och sen så ser jag fram mot juni igen. Det känns som att vi kan växa under det här kvalet på ett bra sätt. Ja, då tackar vi för ikväll. Mm. Yes. Petra är helnöjd. Det är hennes första samling här, så hon är helnöjd med mig nu.